Hej allesammans och hoppas att ni har det bra. Idag ska jag öppna till adventskalender och det här är den sötaste lilla kalendern som jag någonsin har sett. Det här är Benefit, deras 12 dagars adventskalender. Och den här är så himla fin. Det här är typ den finaste hittills. Alltså den är så gullig och så kompakt. Och förhoppningsvis väldigt bra. Benefit har skickat den här till mig. Så att i inspelande stund så finns den inte på Sephoras hemsida. Men jag vet att den kommer när som helst. Så använd min reklamlänk. Jag kommer uppdatera här under och på min Instagram. När den här kommer in i lager. Men alltså I'm so excited. Den här är så himla söt. Benefit brukar göra. Det här är ganska typiskt för märkeskalendrar. Alltså de brukar vara. De kan inte vara riktigt lika stora och prisvärdiga och extravaganta som liksom sidor, typ såhär Lyko, Kicks etc. Utan de brukar vara ganska välkurerade men värdet är inte lika högt. Så den som kommer tjäna mest på att öppna en sån här typ av kalender, det är de som verkligen vill testa märket eller älskar märket och då vill, vad ska man säga, man vet att man kommer använda väldigt mycket. Och jag tycker jättemycket om Benefit. De är inte det mest nytänkande eller släpper mest spännande saker, men kvaliteten är bra rakt igenom märket. Jag tycker att de har fina söta förpackningar och otroligt bra utbud. Och för att inte snacka om deras brynprodukter, brynprodukterna är ju fenomenala. Men nu ska jag inte snacka mer utan nu öppnar vi den här Benefit 12 dagars adventskalender. Och som sagt den är så gullig. Jag börjar med lucka nummer ett. Alltså den är så liten, jag behöver nästan inte plocka fram min stol för att den är så liten. I lucka nummer ett. Jag tror inte jag stoppat tillbaka de här, eller det kanske jag gör. Ifall att jag vill ha den här kvar, den var ju så himla gullig. Jag skulle kunna göra någonting roligt med den här för min systerdotter. Hon skulle älska den här. Okej, okay. I den första så har vi, oh my favorite! Jag har faktiskt en helt splittans ny sån här också här framme. För jag har verkligen saknat det här. Det här är min ultimata of all time favorit liquid liner i en pennform. Alltså älskar, älskar, älskar den här. Den har vunnit årsfavorita ett eller två år. Den är superpigmenterad, lätt att jobba med. Torkar matt, inte typ vinyl eller glansigt eller så. Superenkel att jobba med och håller otroligt länge, alltså den torkar inte alls ut. Så det här är alltså en halvstorlek. Jag vet inte exakt hur många milliliter en fullstorlek är, men det här är alltså 0,5 milliliter. Det låter som att det är lite, och det är klart att det är lite, men det är liksom inte, om jag bara tar en random här, det spelar ingen roll vilket märke. Det här är liksom, det här är en full size och den har lika mycket produkt som den här har. Så it's really good. Det börjar ju bra det här med favoritprodukten, punkt, ifrån Benefit. I love it. Vi kör lucka nummer två. Och som sagt, jag tror att jag sätter tillbaka de här. Jag tror jag ska göra något busigt med den här till min systerdotter. I lucka nummer två är det en brun penna. Ja, det är det. Det är Benefit's Precisely My Brow Pencil som är den tunna pennan, alltså brynpennan. Och det här är färgen 3 som är en väldigt universell färg. Jag har haft dem här i mitt makeupartist-kit tidigare. Tyvärr har ju hela mitt makeupartist-kit ruttnat. Eftersom det var pandemi och inte jag kunnat sminka någon. Så efter 2 år nästan så är det bara att slänga allting. Inklusive mina nästan oanvända såna här. Jag fyllde på dem här, vet jag. Typ näst sista sminkjobbet jag gjorde innan pandemin bröt ut. Men det här är i alla fall nummer 3 som är min mest använda färg när det kommer till det. Askul. Samma sak här. Den är ju liksom inte, nu ska vi se om jag vågar. Den är ju liksom inte jätteliten. Förstår ni vad jag menar? Jag vet inte om ni ser, men den är, det är liksom ändå, it's a fair amount of products. Om det här är någonting som du kommer använda, så det är inte liksom, det är inte världens minsta tester, absolut inte. Det är nummer 2. Nummer 3 har vi här uppe. Gud, mycket lättare det är att öppna kalendern nu när jag inte har några akrylnaglar. För er som inte vet det, så fick jag en reaktion på mina naglar i veckan, så nu blir det inget mer med det. I lucka nummer 3 så har vi fått deras Dare Real Mascara. Jag har testat alla Benefits mascaror förutom Bad Gal Bang. Och den har jag också i full size hemma, så den ska jag nu testa nästa gång det är dags att byta mascara här hemma. Men den här är min minst... Nej, jag gillar den här... Okej, okay, skitsamma i så här bottenordningen. Min favorit är den rosa. Vad fan heter den då? Den kanske inte finns kvar. Ja, jag blev osäker. Den här är i alla fall inte dålig. Men jag har inte testat den här sedan jag fick lite längre fransar. Så jag kan inte riktigt svara på. Men kul, och de där storlekarna är också superbra storlekar. Så alltså det här är
Det här är en halv mascara liksom. So I like that. Och jag kunde förvänta mig den här storleken, typ utav storlek från Benefit, för det är den varianten de har köpt tidigare, men den här är så gulliga. Den här är det här gulligaste jag sett. Och vi får en professional nu då. Ja! Bästsäljaren professional. Det är ju alltså en pore, eller en blurrande primer som fyller igen porerna, ger en, vad ska man säga, en blank canvas och supertrevlig primer som jättemånga gillar. Och den är också jättebra, inte alls underskatta om man är känslig och behöver som ett silikonlager mellan sin hud och smink för att inte få en reaktion. Riktigt nice. Professional. I like it. Ingen av de här grejerna, it's not a shop. Det är inte så att jag bara, wow, nu tog jag en sax idag istället för en pincett, lite brutalt eller? Jag tar något annat här sen. Det här är alltså nummer 5. Som sagt, jag är inte alls chockad över storlekarna. Hittills så hade jag kunnat gissa att alla de här produkterna skulle vara med. Det betyder inte att det är något dåligt. Oh, det är den här som jag tycker om. Det är det här som jag inte kom på. Det är för fan samma, det borde jag ju ha kunnat. Det här är alltså samma serie som eyeliner, men det är roller lashen. Det här är det jag menade med rosa, det är typ mer roséguld i och för sig. Det är den här som är min favoritmascara. Och då har jag inte testat Bad Gang Bang. Bad Gal Bang heter den så. Åh nej, nu tappade jag den som jag skulle ha som pincett också. Roller lashen är min favorit, jag tar en ny pincett. Är min favoritmascara ifrån Benefit, jag tycker att den är super super trevlig på alla sätt och vis. Vi går in i lucka nummer 6, det betyder också att vi är halvvägs. I really enjoy that, men som sagt eyeliner, it's sickening, ni borde köpa fullstorleken. Pronto. Eller ni borde köpa kalendern och sen köpa fullstorleken. Sen har vi fått en Gimme Brow Plus och det här är deras Gimme Brow i nummer 3 igen. Det är ju deras, undrar om det är deras bästsäljande brynprodukt förutom pennan eller? Det är i alla fall en gelé med fiber i sig som gör att man får väldigt mycket volym och mycket bryn. Väldigt inne, finns i många färger, älskar Gimme Brow. Jag vet inte hur många jag har gått igenom, även om jag är mer på det här soapy brows-ish nu, så är Gimme Brow en utav Benefits bästa produkter tycker jag. Ja, riktigt bra. Jag har en full size, inte den färgen dock. 7. Look at me now. Här är en. Jag sätter 10 kronor på att det är en hula. Eller en. Har de slagit till med en cookie eller en dandelion i år tror ni? Nej, vi har en hula. Benefits stora satsning alltid i alla år är ju hula. Och det här är en riktigt bra storlek, det här är 4 gram. Det är alltså en bronzer, det är en otroligt populär och otroligt bra bronzer. Finns ju lite olika varianter nu för tiden, men det här är alltså originalet. Och den här storleken är så jädra mycket bättre tycker jag än originalet. För att originalet är ganska bulkig i förpackningen och inte jättemycket större än de här. Så den här är så bra, har ni inte en hula så är det här perfekt att köpa för att testa hula. För hula är jättebra. Men det är ingen, som ni hör, jag är inte direkt chockad över innehållet i den här. Även om jag so far är jättepleased så är det liksom ingen, I'm not very shocked at all faktiskt. Lucka nummer 8, vad kan jag gömma till den då? Kan det vara en liten mascara till? Kanske primern från, vad heter det? Från The Real. Nej, det är Bad Gal Bang. Och den har jag då som sagt i en full size här hemma. Den är skittaggad på att testa. Jag vet att det är jättemånga som gillar den. Jag tror att det är Angelica. Ni vet, en av mina bästa kompisar, Angelica Nyqvist. Hon älskar den här tror jag. Alltså, jag tror att det här är hennes favoritmascara. Förlåt om jag ljuger nu, men jag tror det. Och jag har hört jättebra om den här. Därav att jag har full size här hemma. Men I'm very excited about that one. Alltså jag tycker att det är kul att få mascara och det tror jag också, för det är en sån här grej. Det kanske inte känns som det mest exklusiva, men det är ju en av de grejerna som vi faktiskt behöver byta ut ofta och går igenom mest. Så I'm excited. Jag menar jag hinner gå igenom 15 mascaror innan jag tar typ på en ögonskugga. Sedan har vi deras 24 hour brow set. Det är alltså deras genomskinliga brow setter. Och det är också en av marknadens kanske topp 3 bästa genomskinliga geléer. Vill ni ha en bra genomskinlig gelé, 24 hour brow setter, 100%, den är kanonbra. Och det här är också en ganska stor storlek, jag har den här i fullstorlek också, det är 2 ml. Den kommer man en bra stund på. 10, vi har 3 luckor kvar. I lucka nummer 3 så har vi då tror jag att det är också en av puderprodukterna. Och då tror jag att det är Dandelion eller Cookie. Tror jag att det är. De kanske överraskar mig med någonting helt annat. Nej, det är en Dandelion. Som sagt, varför ändra ett vinnande koncept tycker Benefit? Och det är, ja,
Jag kan hålla med om det. Det här är också en av deras, det är en av deras ljusaste rouge. Och en av deras finaste. Den är också väldigt brightening och ljus och skimrig och så. Jättetrevlig. Men jag har båda, jag har haft båda i många år. Men den är skit, den är bra och den är trevlig. Jag fattar att det funkar liksom. I lucka nummer 11. Men jag tycker att det är bra. De här brukar, den här kalendern brukar vara ganska reasonable i pris också. Så den brukar vara, åh, jag måste stänga den här också. Brukar vara lagom i pris och det brukar vara värt att köpa den här om man vill testa lite. Lite, åh, här är en till primer eller flytande highlighter kanske. Åh, det här är alltså professional fast den återfuktade varianten. Så om man är torrare så kan man använda professional fast den blöta. Alltså den återfuktande. Och den här tycker jag är jättebra, men jag har den i full storlek. Och jag tycker den är jättebra. Så den här tycker jag jättemycket om. Och det är en liten sån här grej som de har börjat snika in. Jag tror att den säljer väldigt bra. För att den här passar bäst när man är väldigt oljig. Men den här är väldigt trevlig. Väldigt utjämnande. I lucka nummer 12. Nu slängde jag kalendern i marken nästan. Det är bra. I den sista. Och det här är då. Det, jag förstår att Benefit gör som de gör. Och att de ska tjäna lite pengar på de här och så. Men jag önskar att de hade slängt i en full size i sista luckan. Jag tycker det. Gör det till nästa år. Jag tror att ni tjänar på det. I sista luckan så är det The Real Magnet Powerful Lifting och Lengthening Mascara. Det här måste vara deras nyaste då, eller? Jag har inte testat den här heller. Så både Balgang och Magnet blir ju nya för mig då. Allt annat har jag testat. Jag äger allt annat i fullstorlek, tror jag. Eller ja, jag har inte en The Real Mascara igång just nu, men jag har haft den i fullstorlek. Så det var ganska nice. 4 mascaror. Jag har redan slängt iväg en av dem på marken. Som sagt, mascara kan man ju inte gå igenom för mycket. Några av mina favoritprodukter är från Benefit Punkt. Alltså Hoola och Dandelion är bra storlekar. Allting är bra storlekar. Och jag vet att den här lilla kalendern absolut inte är speciellt dyr. Så jag tycker definitivt att den här är värt det. Om ni aldrig har testat Benefit innan så tycker jag absolut att ni ska testa den här. Den brukar som sagt inte vara jättedyr. Jag lämnar en reklamlänk här redan för så fort den säljs. Jag tror att det är i början av nästa vecka. Om jag gissar bara. Och som sagt, tack Benefit för att jag fick den här. Det ska bli så kul. Som sagt, jag har en hel del andra saker från Benefit som jag ska testa nu. Som jag har velat testa ett tag. So I'm very excited. Tycker ni om Benefit? Tycker ni om den här kalendern? Är den inte gullig i alla fall? Det måste ni ge den. Det här måste vara den gulligaste jag sett i hela mitt liv. Så är det. I love the size of this. Alltså. Tack så jättemycket för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera. Kika också på den andra adventskalendervideorna. Alltså jag har en adventskalenderlista 2021. Jag kommer öppna 100 adventskalendrar i år typ. Så kika nere i beskrivningen för den listan. Ha det så bra, hejdå.